Björn Roman heter jag och är timmerman. Det är det jag försöker att försörja mig med helt enkelt. Det här är då där jag är uppväxt, större delen i alla fall av mitt liv. Så min farsa då var ju här som ett sommarställe egentligen med hans föräldrar. Och har varit här sedan han var liten. Sen ärvde han gården här och så jag växte upp här. Har ingen som helst bakgrund egentligen som byggnadsarbetare eller snickare eller någonting, utan det var musiken som gällde helt enkelt. Och gick och skolade mig inom improvisationsmusik, jazz framförallt då. Men insåg rätt snart att det krävdes ganska hög ambition för att kunna försörja sig som jazzmusiker. Så under en tid av lite funderingar så dök det upp en timringsutbildning på den folkhögskola jag gick på. Och då såg jag ju genast att det här är ju kombinationen av hantverk, skapande. Plus att jag alltid har gillat hantverk, så att det kändes ganska klockrent. Efter att jag hade gått min timringsutbildning då uppe i Dalarna så tänkte jag att Roslagen är nog ett bra ställe att börja bedriva verksamhet på. För att det fanns ju ingen som höll på med den här sortens hantverk. Och det finns mycket gammal bebyggelse och det finns mycket sommarställen och jag tänkte att det kan nog vara en bra marknad. Finnas en bra marknad för det här. Så då valde jag att flytta tillbaka hit då med min nuvarande fru då. Och på den vägen är det ganska naturligt. Det finns bra plats på gården här också att stå på. Ja, huvudverktyget är väl faktiskt timmerbilen. Den använder man både för att skapa en fin handbilad yta på timret. Sen använder man när man justerar i knuten. Man kan använda den som en hyvel. Man behöver putsa någonstans. Och vässa pennan, men man kan använda den till allt. Utan en bila så tycker jag då är man ingen riktig timmerman. Sen kan man ju ha en vanlig huggyxa till knuten då. Och så stämjärn i knuten. Det är bra att ha. Timmerbandkniv då. Jag får en ganska rufsig yta här efter hanteringen på sågen då. Och skogsmaskinerna. Så där vill man ju få bort. Hyvla om man säger. Och det blir en slät och fin yta som vattnet lätt rinner av på. Ja, det är ju då dels första anskaffning av råmaterial, timmer. Då kan man ju antingen då gå ut och ta ner lämpliga träd till det själv, vilket jag har gjort i viss utsträckning. Eller så köper man då, som vi gör här då,
blocksågat och torkat timmer. Och därifrån då bearbetar man varje stock med bandkniv och handbilar, 1 eller 2 sidor. Och sen så väljer man ut och försöker att använda materialet man har då optimalt så att man får så lite spill som möjligt. Och sen så då passar man in stocken, man tillverkar knutar, man drar som man kallar det för, drar ihop, ritsar stockarna då, så hugger man ur långdraget. Och så justerar man ihop stockarna till en perfekt passform så att det blir tätt och fint. Och täta och fina knutar som låser då i hörnen. Sen när man har timrat färdigt hemma på sin timringsplats så kapar man rent dörr- och fönsterhål och knutar och sådär. Så allt skräp, så att säga, träspill hamnar på timringsplatsen. Och så märker man varje stock med en bokstav och en siffra. Och så plockar man ner det, paketerar, kommer en lastbil och kör iväg det till platsen där det ska stå då. Och så monterar man det sen på den färdiga grunden. Och då lägger man då drev mellan varje stock. Och drevet ska ju inte sticka ut och synas utan det ska ju ligga då emellan stockarna i det här långdraget. Sen när man har monterat det då och drevat alla stockar så är det ju färdigt för att lägga tak på det. Och sätta i fönster och dörrar och golvbjälklag och golv och allting. Väggarna kommer vilja sätta sig lite grann med tyngden. Det kanske fortsätter att krympa. Så det första året så sätter det sig en del. Och kan man vänta något år så är det ju bara fördel. Och sen är det bara att flytta in och trivas och bo i det. Ska man säga, det är en sak att lära sig ett hantverk, men sen att kunna lära sig att leva på ett hantverk, då krävs det ju en hel del, alltså en hel del praktiserande och en hel del rutin och erfarenhet för att det ska liksom bli gångbart ekonomiskt och sen att det finns hela tiden mer att lära. Och det är ju som med alla konstarter och jag menar, musik, man blir aldrig fullärd och det finns hela tiden nya saker att utveckla och ta till sig och lära sig. Det är inspirerande. Sen är det ju det att även om principerna och grunderna är ganska enkla egentligen så handlar det väldigt mycket om att lära sig hantera verktyg och material och bara materialet är ju rätt fascinerande. Trä, det finns ju väldigt mycket att ta hänsyn till. Alltså, lära sig se, bedöma kvaliteten på olika träslag och hantera dem på ett bra sätt. Det avgör ju vilken kvalitet slutprodukten har helt enkelt. När man börjar bila så blir man ju snabbt väldigt trött i armar och i ryggen och i hela kroppen och man slår sönder knogarna och det är blod överallt och det är ganska drygt. Men när man har bilat en del så märker man till slut att man inte behöver jobba så mycket utan låta yxan jobba. Tyngden och att man har en riktigt fin vass ägg och helst inga reper i äggen eller jack eller någonting för då syns det direkt på den färdiga ytan sen då. Så en vass, bra yxa som man trivs med och sen låta den jobba så kan man gå och bila i en timme utan att känna sig så trött. Får man en fin och ganska levande yta då. Man ser ju
Man ser ju spåren efter som hantverket, handens arbete. Och varje stock blir ju individuell. Och när man är flera som jobbar så har man lite olika verktyg, olika yxor. Man får lite olika mönster på bilningen. Det tycker jag är kul att se när man kan se på gamla timmerhus då. Man kan liksom läsa av att här har de haft lite olika yxor och varit flera och jobbat. Ibland är man själv och bygger. Men det är klart, det är alltid trevligt att vara ett par stycken. Som i det här fallet då, när det är en tillbyggnad då, med 3 väggar och 2 knutar. Då är det kanske fördel att vara 2 stycken. I större delen av Sverige så har ju timmerhusen varit det vanligaste byggnadssättet i många 100 år. Det är väl inte så där väldigt vanligt i Skåne kanske. Där har man ju mer olika typer av skiftesverk eller stolpverk och korsvirkeshus. I och med att tillgången på skog helt enkelt har ju varit, eller barrskog framförallt då, har ju varit sämre där. Så man har ju, det är ju väldigt förknippat med tillgången på rak, fin barrskog. Det har ju Sverige varit mer eller mindre täckt av från man säger Småland och uppåt. Ett tag så höll väl timringstraditionen, hantverket, på att nästan dö ut. Och under 1900-talet så första hälft så timrade man väl inte i samma utsträckning. Men sen har ju det alltid funnits kvar. Och så nu kan man väl säga de senaste 20-30 åren så har det väl tagit tillbaka ganska mycket mark och blivit efterfrågat. Det tar ju längre tid att bygga timmerhus i och med att det är så avsevärt mycket mer hantverk. Om man säger att man ska bygga till exempel ett fritidshus eller ett enklare hus, en bastu eller någonting som inte behöver enligt de krav som finns på isolering och energiåtgång och sådär, så kan man konkurrera med att bygga så här i och med att man får ju en timmervägg och det är liksom en färdig konstruktion, en färdig bärande stomme, det är en färdig fasad utvändigt och invändigt. Man behöver inte lägga på flera lager av material för att det ska bli färdigt så att säga, utan det blir klart på en gång. Men framförallt så är det ju det estetiska. Alltså det är ju ett naturmaterial och det har väldigt sunda, hälsosamma egenskaper. Man behöver inte vara så orolig för att det ska emittera gaser eller någonting som är hälsovådliga. Utan det har bra egenskaper när det kommer till fukt och värmelagring och sånt där. Så att det är ju helt klart ett bra hus ur den aspekten. Det är ett sunt hus helt enkelt. Bevisligen då, så de äldsta trähusen i Sverige är ju timrade och i trä då. Och om jag inte missminner mig så är det äldsta huset någonstans från, om det är 1200-tal eller någonting. Så det är mellan 800 år. Och de husen är ju inget större fel på heller, så att de kan ju stå bra länge till. Så det kan ju hålla i princip hur länge som helst. Rent teoretiskt i alla fall. Det finns ju varianter på just timringen som har försvunnit mer eller mindre då, där man som bearbetar stockarna ännu mer. Och man säger innan det blev vanligt med panel så då ville man ju uttrycka sitt välstånd kanske med att forma stockarna så att det blir väldigt, väldigt vackert och arbetat. Och den typen av timring skulle jag vilja syssla mer med faktiskt. Och då kanske man är tillbaka till 1500-tal och 1500-1600-tal och äldre ändå kanske. Och då blir det väldigt exklusivt och då konkurrerar man ju inte med andra hus
hustillverkare eller timmerhustillverkare som gör bostadshus och villor och sånt där, utan då är det ju mer en exklusiv timring för någon som vill ha ett vackert hus. Idag handlar det väldigt mycket om att det ska gå fort och det ska vara kostnadseffektivt och man ska tjäna pengar och det ska bara gå fortare och fortare det mesta och effektivisera, rationalisera och visst, det ligger ju såklart något i det och det har det väl alltid gjort i alla tider såklart. Men det jag vill göra och det jag tycker är roligt och det jag vill kunna erbjuda, det är ju det här som får ta tid och det som måste ta tid för att det ska bli det resultatet som jag tycker är tilltalande. Och jag tror att faktiskt att många kunder också efterfrågar. Inte alla naturligtvis, men en del frågar specifikt om själva att det verkligen är hantverksmässigt gjort. Och så länge det finns den efterfrågan så kommer jag att fortsätta med det. Det är mycket det och sen att fascinationen för gammalt hantverk och gamla verktyg, liksom lite annorlunda än moderna verktyg helt enkelt, är också väldigt tilltalande. Man kan i princip då bygga ett helt hus med väldigt enkla medel. Då. Det räcker i princip med en yxa och en fogsvans. Det bästa är ju som sagt det material man håller på med. Det är levande, det är naturmaterial och man får vara utomhus mycket, uppleva alla väderlekar. Och det genuina hantverket, det blir aldrig tjatigt egentligen. Man kan väl tycka det ibland, det kan man nog tycka vad man än gör, men man kommer på att det man gör, det är rätt så kul faktiskt.